Rödlon är en av de få jägare som är aktiva vintern igenom. De flesta av bytesdjuren lever nu under snön. I mitten på vintern är snön så djup att lodjuren flyttar till trakter där det är lättare att jaga. Och här har vi en lo som har haft tur, för det här är en speciell dag. Här finns en flod där isen aldrig lägger sig. Vattnet kommer från en vulkanisk källa och är 50 grader varmare än luften omkring.